Förhör med... Förhör med Sara Smith den 13 april 2020. Klockan är 14.22. Förhörsledare är Carl Karlsson och Carl Salén. Kan du tala om för oss exakt vad som har hänt? Okej, men det kommer ta väldigt lång tid. Vi har all tid i världen. Det hela började med ett telefonsamtal och en dumpning. Ja, förlåt. Jag ska absolut fixa det. Det är tredje gången det är ändå. Jag hoppas du förstår att en lägenhet på Haga är svår att få tag på. Om du inte betalar in din hyra så kommer någon annan göra det. Nej, jag fattar det. Absolut. Jag ska fixa det. Bra. Ja. Betala in hyra på morgon och sörj. Tack så mycket. Hej. Alltså, hur mår du egentligen? Du menar, förutom att hjärtat bokstavligen har gått sönder. Bra. Det där är Leo. Hon pluggar till programmerare. Hon har precis blivit dumpad av sitt ex, Menia. Vem dumpar en sån messenger? En idiot gör det. Jag kanske väljer att inte ta mitt insulin själv där. Det går över. Du måste bara släppa det och gå vidare. Sara! Alex, cool Avanza-grabb som hittade sig själv i Barcelona med boysen. My girl, en tjej på tab. Du har ingen tab. Har jag ingen tab? Det är väl klart jag har en tab. Klart att grabben har en tab! Josef, han ska nog vara vår chef, men jag vet inte om han vet det själv. Han är mer fokuserad på att vara nere med kidsen. Vilken bror? Swag. Alltså, vi har ju inte ens några tabs här, Josef. Nu har vi det. Jag trodde du körde paleo-dieten, Alex. Hur är det med Leo? Det är verkligen värre än vad vi trodde. Okej. Vet ni vad hon behöver? Hon behöver nya ragg, that's what. Hon behöver rebounda, hon behöver get some of that, liksom. Leo går aldrig ut, hon kommer absolut inte göra det nu. Och hur ska hon ens kunna träffa någon? En fet fest. Det är ingen dålig idé. Fett på! Jag fixar. Just dig, Sara. Nej, inte en chans. Sara, var fan ska vi vara då? Du har störst place. Det finns inte ett enda vettigt ställe att gå ut på i Österås. Vilken var den här? Awesome. Är det ens lagligt? Ja, vad grymt! Jag fixar spriten. Vad? Låt mig dö ensam i... Vi kanske har en idé som kan pigga upp dig. Ska vi döda min nya? Jag är på. Nej. Vi ska ha ficka! Vi tänkte ha lite fest. Du vet, så att du kan slappna av. Du vet, så träffa nya, bättre brudar. Nej. Det sista jag vill just nu är att träffa människor som har kul. Mitt liv har bara mörker. Leo, det blir kul. Så det här är en katastrof? Nej då. Det är exklusivt. Leo! Leo, vad gör du? Jag är hon nu. Italien är den som får mig att känna mig. Vad hände? Okej. Det här går inte så bra. Nej, den här festen suger fucking rövpunkt. Rövpunkt? Jag såg en snubbe som sov. Men vad är det som inte är så bra då? Leo. Ja, men, det är ju henne vi ska picka upp. Ja, men just nu så är hon partykille nummer ett alltså. Okej. Vad har du tänkt att vi ska göra då, Alex? Hela grejen med den här festen är att vi ska få Leo på bättre humör. Men hur ska vi kunna ha en bra fest med någon som Claire inte vill vara här? Låt henne vara istället. Fixa en bättre fest då. Så att komma hit lite roligare människor. Vänta, lyssna här. Jag fick en idé. Vad gör en bra fest? Borås? Nej. Det är ingen bra idé. Sara, det är en grym idé. Håll koll på Leo så kommer jag tillbaka snart. Okej. Det här löser vi. Vi fixar ditt på oss. Och så tar du hand om bartender-gigget. Ja, nej, chefen. Du snackar ju alltid om din barsatid från barre. Jag har redan uppnått nirvana. Det jag hade med boysen, det var fan heligt. Det är inte alla som blir bartenders i fucking Barcelona. Kom igen! Klart att grabben ska med! Nej. Grabben ska inte vara med. Men alltså, vad fan vill du? Sara? Och Borås. Hon är pulsen på campus och den som har koll på alla fester och vilka som är värda att gå till. Du, vi behöver din hjälp.
Nej, sa jag. Snälla. Du skyller mig en. Seriöst? Du tänker slösa den på det här? Du sa till vad som helst och det här är för Leo. Hon kommer typ stoppa huvudet i en ugn om vi inte gör någonting inom den närmaste timman. Vad gör du? Jag fixar folk, vad fan gör du? Så du får? Ja, gå. Det är fan det sorgligaste jag sett, alltså. Häng på. Så här är läget. Vi kommer ha cirka 30 pers här inom 10 min. Kan vi fixa sprit? Ingen kommer ha med sig eget, så vi får helt enkelt blanda groggar och sälja. Det är olagligt. Vi kommer ifrån rätt brud. Jag har ganska mycket hemma. Surprise. Det viktigaste är att det inte ser ut som att vi bryr oss. Vi ska tagga upp Leo som fan. Jag DJ:ar, Sara, du kör bartender. Och jag då? Jag är jättebra på breakdancing. Okej. Okay. Kör. Men kör igång! Helvete, Erik. En Bloody Mary. Vadå? Ja. Men för i helvete, Sara. En Bloody Mary innehåller vodka, tomatjuice, salt, peppar, tabasco, worcestersås, pressad citron. Sen ska det vara dekorerad med skälkselleri. Den här. Lukta. Nej, men... Den här innehåller inte salt, peppar, tabasco, worcestersås, pressad citron. Och den är inte dekorerad med skälkselleri. Alltså, okej. Det är ingen som bryr sig om det. Om det är du. Som bryr sig om... Du. Sara, slök, lägg av. Sara. Varsågod. Fan, din tappade jävla kundservice-medarbetare. Så här gör man. Ursäkta. Njuter av uppmärksamheten gör ni i alla fall. Men om ni ursäktar, nu ska jag stanna hem till mig. Åh, jävlar! Vi kan skicka tjäna pengar på det här! Vem säger nej till lite extra cash? Ja. Okej. Om jag är med. Om. Då är det bara ifall vi tar det försiktigt. Så du menar alltså att ni medvetet bedrev olaglig verksamhet i kaféets lokaler? Ja, men... Alltså... Vi visste inte att det skulle eskalera till det här. Vi visste inte att det skulle bli så farligt. Hur kunde det leda till det som hände i torsdags? Ja, det är en lång historia.